Hej och välkommen tillbaka till kanalen. I dagens video tänkte jag att jag skulle gå igenom Karl-Erik Reinthams vittnesmål. Karl-Erik Reintham var ju en av de överlevande som var med i dokumentären Estonia, fyndet som ändrar allt, och berättade sin historia. Jag tänkte inte att jag skulle läsa hans vittnesmål ordagrant, utan jag har skrivit om det lite, men jag har följt originalet såklart. Och vill du läsa vittnesmålet i original så finns det på GGEs hemsida. Han har bland annat sagt till Aftonbladet att det han sa inte har blivit rätt återgivet i förhöret, så det kan ju vara bra att känna till. Men det finns mig veterligen inget annat förhör med honom tillgängligt. Så här låter hans berättelse enligt förhöret som hölls den 30 september 1994. Mellan klockan 22 och klockan 23 på kvällen den 27 september hade Karl-Erik Reintham gått och lagt sig. Han bodde i hytt 1094 under bildäck. Det var en 4-bäddshytt. Han reste ensam och var ensam i hytten. Efter att han hade gått och lagt sig öppnades dörren och 2 män som talade engelska med varandra kom in i hytten. De ville bo i hytten över natten och det var inga problem för Reintham. Det fanns lediga bäddar. Efter en stund lämnade männen hytten igen och Reintham gick och la sig. Klockan var mellan 23 och 23:30. En stund senare kom en av männen tillbaka igen och Reintham hjälpte honom in eftersom dörrlåset krånglade. Plötsligt hörde Reintham 2 kraftiga skrapljud som kom underifrån hytten. Han märkte att hytten lutade en aning, men inte mycket. Han öppnade dörren och gick ut i korridoren. Där såg han en smal vattensträng som rann från väggen ner på golvet. Fartyget lutade, men han var osäker på om det var sjögången eller om det handlade om en slagsida. Han bestämde sig för att ta sig upp till fartyget och rusade upp för trappan i bara boxershorts. När han hade kommit upp några däck såg han en man som låg på golvet. Eventuellt hade mannen fallit på grund av sjögången. Fartyget lutade en aning och han hörde en larmsignal. När han passerat en korridor möter han 2 ur besättningen. Han säger till dem att han hade sett vatten på däck 1. Besättningsmännen rusar neråt för att undersöka saken. Nu hade fartyget börjat luta mer och Reintham förstod att det var katastrof på gång. Han tog sig ut på däck och hittade en flytvästlåda och tog fram en flytväst. Ute på däck rådde panik och ingen verkade ha befälet. Han fick inga instruktioner av någon utan alla fick klara sig själva. Han fick på sig flytvästen och delade ut västar till andra på däck. Fartyget lutade mer och mer och Reintham började fundera på hur man skulle kunna få loss livbåtar från fartyget. Han gjorde ett försök men misslyckades. Bredvid honom fanns en estnisk flicka. Hon var cirka 20 år och ingick i dansgruppen som hade uppträtt tidigare under kvällen. Han talade estniska med henne och gav henne instruktioner att stanna kvar på Estonia så länge som möjligt eftersom det var kallt i vattnet. Han hjälpte henne att knyta fast flytvästen. Ovädret var kraftigt och han kunde se stora vita fyrkantiga metalldelar som flöt i vattnet. Det kunde ha varit någon form av portar eller delar av väggarna som hade lossnat. I det skedet rådde det inte något tvivel om att fartyget skulle sjunka. Reintham och flickan klättrade över relingen ut på fartygets sida. De kunde se en flotte och tog sig ditåt. I flotten fanns flera människor. De hoppade in och flotten åkte iväg när fartyget sjönk mer under vattnet. När flotten hamnade i vattnet fanns det fler flottar i närheten. Reintham klättrade över till en annan som var bättre upplåst än den han hade varit i tidigare. Den estniska flickan från danstruppen såg han inte längre. Efter flera timmar i flotten blev han räddad av Viking Lines fartyg Isabella och han tog sig till ett sjukhus i Helsingfors. Det var Karl-Erik Reinthams berättelse enligt förhöret som finns tillgängligt. På GGEs hemsida så finns det en länk till det som ska vara deras förhör med honom från november 1999. Tyvärr leder den länken bara tillbaka till polisens förhör från 1994, alltså det jag har utgått från när jag skrivit det här. Och han har även sagt att han har skrivit egna anteckningar, men de verkar inte finnas publicerade någonstans på nätet. Och till Aftonbladet hösten 2020 sa Karl-Erik Reintham detta om de här vita föremålen i vattnet. Jag beskrev vad jag såg i vattnet, men jag såg aldrig att det var bitar från väggarna som lossnade och flög i vattnet. Jag spekulerade kring vad det kunde vara för att finna någon form av logisk förklaring. Så sa han till Aftonbladet då när de pratade om det här ljusa föremålet som han säger i dokumentären att han såg i vattnet när han stod ute på däck. Men det var allt för dagens video. Tack för att du har tittat. Lämna gärna en kommentar om du vill säga någonting. Ha det så gott. Hej då.